Det finns på riktigt. Det var inte inbillning. Jag heter Therese. Jag har skadat mig rätt illa i benet och armen. Kan du snälla sätta ihop ett första förband? Det ligger några instruktioner där borta. Du kan ta den av walkie-talkie. Vi måste se till att hålla kontakten nu. Kan du hämta mina scoutgrejer där ute? De ligger bredvid fröken Hoy. Där finns allt som behövs för att göra ett första... Allt jag bad på. Jag var alldeles för långsam och jag hade så himla ont. Farfar vill inte ha några skjutvapen liggande hemma. Jag tänkte leta efter nyckeln, men med alla de där maskinerna, det gick bara inte. Hittade du gamla Bettan? Bra. Det är lite rostigt, men farfar var ute och jagade nyligen, så det borde funka. Men ta det, du. Vapen är inte riktigt min grej.